ladies and gentlemen, we hope you have enjoyed flying with us today. Ja, men jag pullar ju upp. Jag pullar ju skiten. Jag... Vad gör du? Störta lite bara. Hej! Hej, hej! Jag behöver gå snart, men... Tingsrätten dömer Conny Rönnqvist för mordet. Bestäms påföljden till fängelse i 18 år. Det är något som inte stämmer här. Vad tror du händer då? Jag kommer komma ut jättesnart för att jag har inte gjort någonting fel. Överklagan gick inte igenom. Han är pilot. Han ser inte ut som en pilot. Ja, men du kan ju inte döma honom efter han ser ut. Tycker du jag ser ut som en kriminell? Ja. Ja, det var ett dåligt exempel. Skit istället. Vi måste agera snabbt. Jag vet vem mördaren är och varför Luca mördade. Håll i! Nej, tja. Jo. Får jag förhöra honom? Du ska inte förhöra honom. Vad har du gjort med ögonbrynen? Om man behöver förändrat utseende. Okej. För jag var lite inne på om du också Nej. Ville...